Välkomna mina damer och herrar till en ny episod av MyPlayer. Det har varit lite tufft att få upp en video förra veckan, men vi fick upp den andra videon, den här som vi spelade i co-op, jag och min syster. Jag tycker det är en jätterolig video, så om ni inte har sett den får ni jättegärna se den. Där på den sidan av videon så kommer det finnas en sån liten prick, ett i eller utropstecken, och den kan ni ju klicka på om ni, för att titta på den videon. Men idag är det MyPlayer och vi ska fortsätta pumpa upp dessa videos. Och vi ska se vad vi har idag framför oss. Troligtvis de tre matcherna som vi kommer spela idag är alltså mot Örebro, Malmö. Och så är det även Falkenberg här borta. Är ni taggade för FIFA 21? Det jag kommer göra är, som inte de som inte tittar på mina videos vet, jag kommer göra en tävling, så jag kommer lotta ut jag kommer göra en speciell tävling där jag kommer lotta ut även FIFA 21, så följ mig och håll er uppdaterade så att ni också får en chans att vinna ett exemplar av FIFA 21. Jag vet inte om jag kommer göra två stycken. Jag kommer göra så att jag köper dem. Jag är inte alls sponsrad eller någonting, utan jag köper dem och sen så kommer jag att ge det till någon av er, som ändå är ett tack för att ni kollar på mina videos. Så håll er uppdaterade så har ni chansen att vinna FIFA 21. Och vi har alltså första matchen i dagens episod mot Örebro. Det enda vi vet är att Christian är i bra form. Det är april månad, snart transferperioden. Nu kom den fjärde in i mitt rum. Den stör mig. Ja, jag finns ju här. Dribbla bort! Och så sätter vi första målet. Hallå fjäril, stanna här. Stanna här. Det gör ju så att jag gör mål. Hallå, vad är det som händer? Vilken bra välkomstpresent vi fick. Det är för det är hemmaplan, jag säger ju det. Så fort det är hemmaplan, vårt lag spelar så mycket bättre alltså. Och Christian, 50 minuten. Han gör det han alltid gör. Han är på jobbet, vet ni. Sätter dit målen. Så, kom igen Göteborg. Om han spelar fram det till mig, det blir jättebra. Ska vi se om pacen. Ah, det går inte. Och jag spelar fram den. Vilken assist av Christian. Och efter 15 minuter står det redan 2-0. Christian inblandad i varenda mål. Vad är det som händer? Kolla in reprisen. Christian här. Skottfinta för att stanna upp. Spela enkelt till medspelaren som sätter dit den. Det är hemmaplan power. Fansen. Jag försöker springa in här. Jag finns här. Om du vill. Om du vill. Ah, finess. Ah. Jag skulle spela till han bakom mig. Jag såg ju honom springa. Ah, jag var i lite dålig position för att försöka skjuta därifrån. Det var mitt fel. Ajajaj, Örebro här. Spela lugnt. Men det där försvaras enkelt. Ajajaj, vilken bra boll. Jag finns med här. Och så skjut då. Jag ville att han skulle bissa eller något. Varför hände det inte någonting sånt? Där då. Ge honom plats och yta. Och han lägger det till mig. Och jag försöker få iväg ett skott. Men det där var ju inte alls bra. Mycket dåligt avslut. Usch. Ska vi se om vi kan... Ah, domman. Hej. Vad ska vi se? Vad kan vi göra här? Vi skjuter direkt skott. Ah! Vi kan inte få till ett bra ordentligt skott. Bra där Christian. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Jag finns här om du vill. Han vill inte. Det var ändå... Jag tror inte det hade funkat om han passade mig. Men bra försök. Bra anfall. Kom igen. Här då. Ska vi se om vi kan få till en finess. Hej då på den bollen. Det var ingen... Jag var inte ens i närheten av målet. Ja, nej, vi hade en otroligt bra start, men nu 85 minuten har det inte hänt så mycket faktiskt. Ajaj, Örebro spelar igenom hela mittfältet. Nu är de fria här. Kolla på dem. Hallå! Stoppa dem! Va? Offside! Åh, vad tur vi har, annars hade det varit 2-1. Vi behåller nollan tror jag i alla fall. Det gör vi. Göteborg vinner. 2-0. 9,0 i matchrating. Stabil match från Christian. Både ett mål och en assist. Se så här det ska se ut. Det känns som Göteborg. De är på G som sagt. När det är hemmaplan. Jag tror det verkar vara så. Vad står det här? International duty. Åh, vi har blivit uttagna på Sveriges landslag. Det är så det ska se ut. Åh, vi kanske kommer spela alltså. Det hade varit riktigt, riktigt nice. Och så har vi uppställningen här. Vi ser självklart Christian är den som lyfter hela laget. 76 rated overall. Det är han som gör IFK Göteborg just nu. Här har vi andra matchen, mina damer och herrar. Sverige, inte Sverige, förlåt. Jag menar Göteborg mot Malmö. Riktigt bra match mellan två bra lag.
Så det kommer bli intressant att se om vi kan lyckas med det här. Vi är borta klan. Det betyder självklart att vårt lag spelar sämre, som vanligt. Så det gäller att vara på hugget och se om vi kan skapa någonting mot Malmö. Vårt försvar är lite borta. De är redan i straffområdet liksom. Bort med bollen. Ah, han öppnar upp hela försvaret. Det är ingen där. Uff. Bra målvakt. Kom igen, du som är så dålig. Men det var en viktig räddning. Bort med bollen, snälla. Där, ut på kanten. Mycket bra boll. Du kan lägga inlägg till en av oss. Kan vi göra något? Det gör vi inte. Malmö. Spela bra. Behåller bollen. Han kan skjuta. De har skottläge. Precis utanför. Malmö helt klart bättre laget här i början av matchen. Vi måste försöka i alla fall att spela lika mot Malmö. Men vi måste helst vinna såklart. Ja! Skjut då! Yes! Come on! Det där var, jag var inte inblandad i någonting det där. Bra spelat utav datorn. IFK Göteborg leder 1-0 efter endast ett försök. Fantastiskt bra, särskilt när det är bortaplan. Det är så viktigt. Så det känns lite skönt att de kan step up the game lite när jag inte lyckas göra någonting. jag vill inte bara göra allting själv. Domman! De försöker knäcka mina ben. Ja, han fick gult. Och han gick på skott eller vad? Jag vet inte vad han gjorde. Enkelt! Det där var ingen offside, eller? Vilket mål! Vilket mål här gör någon random celebration. Vad är det? Vilket mål! Bra spelat. Christian ut på kanten. Håller honom sällskap. Han lägger in den fint till mig. Jag trodde jag var offside, men... Det där kallar vi ett fint mål. Mycket bra. Här har vi den. Enkel kontroll. Och målvakten kan tyvärr inte göra så mycket. Och det är ett mål för Christian och hans IFK Göteborg. 16 mål i allsvenskan. Jag kan inte skjuta. Jag spelar den. Jag finns här om du kan. Han skjuter ingenting utav det där. Kom igen, knuffa honom. Så ja. Där, kom igen. Kom on, vad var det för pass? Jag som vann bollen på ett bra ställe. Här får du göra något med den. Eller lägg in den till mig. Lägg den till mig. Jag kunde inte få till ett bra skott. Varför blir det så löst? Nej, det borde vara mål där. Vi har en kompis där ute. Kan lägga den till mig. Kan vi få till ett... Varför kan inte jag skjuta ordentliga skott? Jag borde skjuta närmaste hörnan. Det känns så. Jag skjuter i bortre stolpen. Det borde jag kanske inte göra. Jag finns här. De vägrar ju passa. Här. Nähä. Varför passar du inte? Vad gör du? Han, den där personen mår inte bra. Han gör konstiga saker. Vad ska ni göra? Ja. Bra spelat. Skottfintar här. Och han är borta. Jag vet inte vad vi gör. Men det där var inte bra. Fick för mycket luft. Nej, det är för dålig curve på min boll. Det är inte bra liksom spin när man försöker finessa. Men vad gör målvakten? Vi måste ju rädda bollen liksom. Snälla, bort med bollen! Farligt läge. Och vi vinner. Faktiskt lite förvånansvärt. Jag trodde inte vi skulle kunna ta den här matchen. Men 2-0 för IFK Göteborg mot Malmö FF. Jätteviktigt. Särskilt när Malmö hade ganska höga poäng i allsvenskan. Vi måste ta en titt på det faktiskt och se hur det ligger till där. Så innan vi går vidare så kan vi väl ta en titt här på tabellen. Och som ni ser, faktiskt, vi leder. Och även om Djurgården och BK Häcken har en match mindre spelad, så i bästa fall så kan det vara delad första plats typ. Och så är det målskillnader då som förändrar vem som är etta. Men i alla fall poängmässigt så ligger vi bra till. Och kolla in det här. Sveriges landslag, och vi blir inte uttagna för att spela mot Holland, så den här simulerar vi. Jag ska bara skippa det här, men vad har vi här egentligen? Ingenting, det är vad vi har.
Men det blev ändå 1-1, så det var ändå bra gjort. Ska vi se om vi blir uttagna och spela mot Italien, och det blir vi. Så den matchen ska vi definitivt spela. Och där kan vi se Christian nummer 11 i landslagskläder. Är inte det där fint att se? Oj, oj, oj. Det här ska bli intressant. Och till och med han har sina gulblåa armar. Han har kvar dem. Han vet vilket land det är som han representerar. Och han vill ju visa självklart hela världen vad det är för lag han representerar. Kolla in det här. Det ser så fint ut. Oj, oj, oj. Christian står med, vad är han heter? Emil Forsberg eller någonting. Och resten är okända för mig. Ja, det är de faktiskt. Jag känner inte till någon. Jo, Lindelöf någonstans. Jag vet inte om det var han jag vi tittar på. Men det spelar ingen roll, men kolla in det här. Sveriges landslag. Bra pace, Christian. Ska vi se om vi kan. Nej, det var inte. Ja! Åh! Hur hände det där? Det var inte den personen jag siktade på, men Emil Forsberg sätter dit den. Vilket mål! Vilket samspel mellan Christian och Forsberg där. Det här måste vi ta en titt på. Kolla Christian på kanten. Jag siktade på en bortre spelare, men det gick inte. Och han gjorde det riktigt bra, Forsberg. Gick framför försvararen. Och sen, ja, där kan vi se. Han går framför försvararen, sätter dit den direkt på one touch. Aj, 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 Italien här. Ah, spelar den enkelt! Åh, vi kan inte göra någonting för det där. 1-1 och italienarna är redan tillbaka. De blev sura på Christian för han snackade om corona. Gå härifrån nu, jag som var så glad att vi ledde 1-0. Och han slänger in den. Kom igen nu. Han får tillbaka bollen och de skjuter. Oh, det kunde ha slutat illa. Det var tur att den krockade på någon. Vad ska vi göra? Det finns ingen här. Springer här igenom istället. Lägger in den! Ah, vad nära det var! Lägger in den, målvakt är med. Varsågod. Nu kontrar vi. Lägg den! Ja, vilken boll! Vilken boll, vilken boll! Kom igen Christian, iskallt nu, iskallt! Där då! Yes! Yes, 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 yes! 2-1 för Sveriges landslag och vi måste in i kameran och hälsa på hela Sverige. Så ja! Kom igen Christian! Vilken bra boll som var spelad fram till Christian där. Och sen så fångar italienare definitivt inte mig. Jag är för snabb för dem. Och sen jag försökte bryta in på höger foten. Och sen enkelt där kyligt. På högra sidan eller målvaktens vänstra. Så ska det se ut. Vilken debut! Ja, de lägger in den. Hallå, ni kan inte sitta och härma mig. Varje gång vi gör mål så sätter de mål, italienarna. Åh, det såg inte ut som någonting skulle hända. Men de lägger in en boll och så är det liksom mål direkt. Ja. Där då. Gör något. Alltså, Christian spelar ju så bra där. En assist till. Och det är, vem är det? Det är Forsberg. Alltså, Christian och Forsberg. Vilket samarbete. Det krävdes en match och de har redan hittat varandra. Och svenska fansen är glada där. Oj, oj, oj. Sverige slår till direkt. Titta in det där. Jag vill egentligen ta frisparken. Kan du göra? Gå härifrån, italienarna. Vi behöver inte er och er pasta. Eller corona. Gå härifrån. Hej då med er italienare. Nu vet jag inte om det här var deras A-lag, men spelar ingen roll. Faktum är, Sverige slog Italien. Där har vi det. Sverige slår Italien och Christian gör en kanonmatch. Riktigt fint där. Uff. I och med den matchen så har vi kommit till slutet av episoden. Och vi kan ju titta vad vi skulle ju ha spelat mot det här Falkenberg, men vi blev ju uttagna till landslaget. Vi spelar vi nästa gång och vi spelar mot även Elfsborg och BK Häcken. Allsvenskan ser ut så här. Som jag nämnde tidigare så har vi 3 lag som har 48 poäng. Vi ligger alltså med 18 i målskillnad. Och därför är vi på andra plats. Så det är Djurgården, IFK Göteborg, BK Häcken. Så har vi även Hammarby där strax under oss. Så det är väldigt jämnt och väldigt, väldigt intressant.
Spännande att se hur det här kommer att sluta. Hoppas att ni tyckte om den här episoden. Är ni glada för MyPlayer och glada för videos, så får ni jättegärna lämna en tumme upp. Jag blir jätteglad och hjälper kanalen. Och sprid gärna det här så att fler folk kan se på MyPlayer, om det är så att ni tror att det finns någon som tycker om det. Ja, vi syns alltså i nästa episod. Och nästa vecka så kommer det en till sån här video där jag spelar co-op. Eller nej, i och för sig... Kanske inte nästa vecka, vänta lite. Jag tror nästa vecka kommer en annan video där vi testar ett annat spel. Så håll utkik efter det, det kommer bli kul. Som sagt, likea denna video, skriv gärna någon kommentar. Och jag hoppas att vi ses i nästa episod. Ha det gött allihopa.